Hejsan, jag heter Mats Mårtensson och jag är grundare av KeyMan. KeyMan är en renodlad mäklare av IT- och managementkonsulter. Skillnaden mellan oss och vanliga konsultbolag är att vi inte har några anställda konsulter. Vi har istället byggt upp ett nätverk med 9000 anslutna konsultbolag. Fördelen för dig som kund är att vi kan hjälpa dig att hitta den bästa konsulten marknaden har att erbjuda. Vi har inga konsulter på bänken, utan det är bara era krav som styr. I och med att vi konkurrensätter er förfrågan mot så många bolag kan vi få fram riktigt bra konsulter till bra priser. Ta gärna kontakt med oss om det här låter intressant, så kan jag berätta mer om hur vår process ser ut.